Hur många här är det som arbetar i en agil organisation? Hand upp. Ja, några, fast en del är lite tveksamma. Vi får se vad det kan betyda. Agilt är ett sånt där ord som vi idag slänger framför nästan vad som helst för att det ska låta hippt och modernt och bra. När man pratar om en agil organisation så är det väl ofta det här begreppet som kommer upp. Organisatorisk agilitet. Och då tänker vi nog ofta på organisationer, utvecklingsorganisationers förmåga att utveckla produkter på ett agilt sätt. Man använder agila processer och hanterar sin produktutveckling på ett agilt sätt. Men om man frågar någon hur er organisation faktiskt ser ut så tror jag att det är många som ritar upp en sån här schema. Oj, hoppsan. Här rör det sig massor av saker på en gång. Vi börjar från början. Så. Ett klassiskt hierarkiskt organisationsschema som visar på en dimension, ofta arbetsgivaransvaret, chefskapet. Ska man ändra på en sån där så känns det ju inte så särskilt agilt, eller hur? Det är också så att även om man i en traditionell organisation använder agila utvecklingsmetoder så kanske inte organisationen som sådan blir särskilt agil. En organisationsstruktur som är agil, vad skulle det kunna betyda för någonting? De borde. Ja, de borde synliggöra saker och ting. Hur ser vår struktur ut? Varför finns olika delar av den? De borde också ha kriterier för varför finns de, hur vet vi att de fungerar, på vilket sätt ska vi utvärdera dem? Inte hela organisationen utan delarna så att vi också kan ändra på en liten del i taget. Det är ju väldigt sällan man ser en organisation ändra lite på sig. Man får en ny vd och så kommer ett nytt sånt där organisationsdiagram som ser ungefär likadant ut. Lite nya namn bara. Det finns ju några olika saker som vi pratar om när det gäller organisationer. TIL-organisationen är säkert att talas om. Det finns lite andra modeller för hur vi bygger moderna organisationer som Liquido och så. Jag har fastnat för sociokrati 3.0. Ett mönsterbaserat system för att bygga och utveckla motståndskraftiga och agila organisationer. Det låter bra, eller hur? Bygger väldigt mycket på saker och ting som vi har gjort genom årtionden, århundradena i organisationerna. Men har ett antal nyckelbegrepp som jag tycker är väldigt kraftfulla. Det första som jag tänkte vi skulle gå igenom eller prata om är domänen. En domän i S3-begrepp är helt enkelt ett ansvarsområde. Man deklarerar ansvarsområdet, man delegerar det ansvaret till en eller flera personer. Och de får fullt mandat att hantera det där ansvaret. En annat viktigt begrepp är drivkraften. Vi skapar den här domänen av något skäl. Är det någon som kommer ihåg det? Vi behöver dokumentera det. Vi behöver tala om och bli överens om att den här drivkraften finns. Det var därför vi skapade den här domänen. Eftersom en domän har fullt ansvar för inre livet, både operativt och strukturellt, så kan ju de skapa inre domäner och delegera en viss del av jobbet eller ansvaret till en mindre grupp av människor. Och i en stort företag, en stor organisation, har vi förstås massor av olika domäner av olika slag. Inte bara chefskapet. Det är sällan man ser teamen i en sån här organisationsschema. Eller arkitekturgruppen. Eller våra community of practices. Alla de här domänerna som ju finns behöver oftast samverka på något sätt. Då behöver vi också deklarera hur ska det samverkan gå till. Vi behöver en överenskommelse som vi bestämmer. Och i det här fallet så behöver vi de två domänernas representanter bli överens om den. Om det är någonting som man kanske har hört talas om från S3 sociokrati så är det samtyckesbeslut. Consent decision making. Ni vet hur det brukar gå till i en vanlig organisation. Konsensus. Vi diskuterar. Alla ska tycka likadant. Brukar sluta med att några får som de vill och de andra ger upp för de orkar inte hålla på och diskutera längre. I samtyckesbesluten är det så att vi har ett tydligt
konkret förslag att ta ställning till. Och man kan förstås säga, okej, det där ser jag inte några problem med, vi kör på det. Man kan ha invändningar. Och grejen är att så länge det inte finns några invändningar så är vi överens. Men en invändning, vad är då det? Ja, det måste vara något konkret. Det måste vara relevant för det beslut vi ska ta. Åsikter om vilken färg det ska vara till exempel, om det inte påverkar utkomsten, så är det inte intressant. Det kan istället vara, det här förslaget det strider nog mot någon värdering som vi har eller en annan överenskommelse som vi redan har fattat beslut om. Och då behöver vi förstås reda ut det. Det här med färger och gardiner och sånt, och var hamnar de? Man får uttrycka oro också. Men det betyder inte att man har en invändning. Så länge vi bara har okej och oro så är vi överens. Då kör vi på det förslag som finns. Vi antecknar oron för det kan ju finnas någon kärna av viktigt där i så småningom. Wow! 70 mönster. Men det är en massa byggstenar. Vi kan plocka det ena eller det andra och ta ett steg i taget. Det som gör att jag gillar S3 som modell är att ett, det bygger på samma värderingar till stor del som det agila. Vi har kontinuerlig förbättring, vi har empiri som grundval för våra beslut och förbättringar. Men kanske ännu mer att vi kan införa det här på ett agilt sätt. Vi kan köra en bit i taget och vi kan anpassa det till den kontext som vi försöker införa det i. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på hur det här funkar. Det här med drivkrafterna. I S3 har man väldigt enkla mönster. Det här är den praktiska guidens mönster för att beskriva en drivkraft. Vi kan ta de här stegen och helt plötsligt så har vi en beskrivning av drivkraft som vi kan fatta beslut om att vi är överens om. Och den här tror jag väl alla skulle tycka att vi ska agera på, eller hur? Det kanske var tillräckligt mycket om S3 för ögonblicket, och ni är trygga nog att vi kan faktiskt prova, eller hur? Bra. Jag tycker nämligen att det finns en liten anspänning här inne. Jag har tagit mig friheten att formulera den som en drivkraft. Egentligen borde vi ju fatta beslut att vi är överens om den. Vi har inte riktigt tid med det, så jag igen tog mig friheten att faktiskt göra ett förslag utifrån den här drivkraften. Och ni som är berörda av den här drivkraften, ni ska få fatta beslut. Och då kommer ni ihåg att det finns de här tre sakerna man kan göra. Man kan säga okej, vi kör på det. Jag har nog en invändning mot det. Eller jag kan vara lite orolig om att det här inte kommer funka. Så jag tänkte att ni skulle få helt enkelt rösta. Mitt förslag är nämligen att... Oj. Det känns som det fattas något. Mitt förslag är nämligen att jag fortsätter i 2 timmar och pratar om alla de här mönstren. Kan vi få se händer upp? Några tummar, en del invändningar. Vi får ta de invändningarna och lösa upp dem på en open space kanske. Tack så mycket. Tack Thomas.